En naturlig del av alla spel och mycket annat också. Man kanske inte ens noterar det, man kanske inte märker det. Men partiklar är en absolut grundbult i de här sammanhangen. Och vi tänkte att jag tänkte så att vi skulle ta och titta på hur fungerar partikelsystemet i Unity? Jo, partikelsystemet i Unity är ett system som helt enkelt fungerar på det sättet att vi definierar någon punkt i världen och utifrån den här punkten kommer partiklar. och En partikel är en partikel, en liten pryl helt enkelt. Vi kan ändra hur vi vill att den här partikeln skall uppträda och hur den ska se ut och mycket mycket annat med hjälp av partikelsystemet. Så Det ska vi ta och kika på nu. Hur funkar egentligen partikelsystemet i Unity? Jag har förberett här med ett nytt tomt projekt och jag vill nu göra mig ett partikelsystem här. Create. Effekt, Particle system. Vi får en sån här grej där det sprutar ut partiklar ur en viss punkt. Jag kan flytta punkten där jag vill att partiklarna ska komma ur. I helt vanlig ordning. Jag kan ta och resetta den där igen. Jag kan ta bort partikelsystemet och skapa ett nytt partikelsystem. Partikelsystemet är ett system som anger en punkt som sagt och ur den här punkten sprutar det helt enkelt partiklar. Partikelsystemet har funnits med i Unity jättelänge. Eh, från version 3.5 av Unity kom systemet som hanterar partiklar in i bilden. Shuriken heter systemet så har ni hört talas om ordet Shuriken så är det det som är namnet på partikelsystemet i Unity. Jag, har inte, jag är inte helt säker på att vi har kikat på det sen tidigare. Här ser jag mina partiklar flyga iväg men under, jag vill inte ha de här linjerna runt omkring. Under Gizmos kan jag klicka ur Selection Outline. Får jag bort den här outlinen runt om jag inte heller vill ha gridsystemet här så kan jag klicka bort gridsystemet. Och då ser det ut på det där sättet. Det här är ingenting som har med partikelsystemet att göra direkt. Det har bara med Unity att göra. så här. Så här har vi alltså ett partikelsystem och eh, som alltid så fick vi då och min transform som är ett partikelsystem så fick vi då på en hel del saker under det här som vi kan ställa in. Man kan ställa in jättemycket i partikelsystemet. Redan från början kunde man göra jättemycket med partikelsystemet och det kom i version 3.5 för länge sedan. Sen så har partikelsystemet varit jättebra och jätteanvändbart. Under 2018 har betydligt jobb lagts ner på partikelsystemet. Så man såg i de versionerna som kom under 2018 att det var jättemycket saker som hände med partikelsystemet. I slutet av 2018, 2019, då räknar man med att partikelsystemet är någorlunda färdigt och någorlunda stabilt. I alla fall i den, stabilt, inte stabilt så att något kraschar utan stabilt med tanke på förändringarna som man har tänkt sig. Så nu är partikelsystemet bra, eller ännu bättre rättare sagt. Partikelsystemet består av massvis med moduler. Tänkte vi skulle ta och titta lite grann på modulerna. Längst upp har vi grundinställningarna för modulen. Duration är hur lång tid som partikel som sprutar ut ska existera. Om vi minskar livslängden så kommer vi att minska längden på själva objektet som spelas upp så att säga. Vi har en, ett val för huruvida det ska loop. Eller inte. Vi playar det där igen. Här har vi för övrigt kontrollerna för partikeleffekten. Där vi kan ställa upp hur vi ska titta på partikeleffekten under tiden som vi gör den. Vi kan ändra en bockruta som heter prewarm. Om vi trycker på stopp och play så ser vi att partiklarna börjar spruta ut. Om vi säger att den här ska prewarmas, då kommer den att förbereda hur ett maximal resultat skulle se ut och börja uppspelningen därifrån. Så här är med prewarm på. Och här är utan pre-warm. Då, då börjar vi från noll så att säga. Start delay, start lifetime, start speed. Hur vill vi att partiklarna ska vara när de börjar. Ska de ha en hastighet när de börjar? Om så, hur stor ska den här hastigheten vara? Hur lång ska livslängden vara på partiklarna om vi vill ha en lång livslängd eller en kanske en kort livslängd? Hur vill vi helt enkelt att de här partiklarna ska existera i världen? Eh, vidare så kan vi rotera partiklar och så vidare och så vidare och så vidare. Hur många partiklar vill vi maximalt ha? Eh, det var grundinställningarna. Sen har vi flertalet moduler till. Emission. Vill vi att partiklarna ska avge någon form av ljus eller inte? Det vill man för det mesta. Hur vill vi att de ska avge ljus? Den måste man ha med. Förlåt, nej, den måste man inte ha med. Shape måste man ha med menar jag. Vilken form vill vi ha där partiklarna ska spruta ut? Som standard så kan vi säga att det är en kon. Vi kan välja vinkeln på konen. Hur det ska spruta ur den här konen helt enkelt. Vi kan välja radien på konen om vi vill ha en smal kon där det sprutar ut eller en bred kon där det sprutar ut. Eh, hur tjock ska radien vara där det kommer partiklar ur? Ställ eh, ställer tillbaka till någon standardvärden här. Eh, hur ska de spridas? Varifrån ska de är partiklarna sprutas ur. Eh, vi kan ändra till en sfär. Det innebär att vi har en sfär i mitten och partiklarna sticker ifrån svären. Om vi har en box så kan vi låta partiklarna sticka ifrån en box. Om vi har någon annan märklig sprite eller en mesh, vad som helst, så kan vi då välja att, att partiklarna ska sprutas ur på det sättet beroende på vad vi säger i shape. Velocity over lifetime. Om vi klickar i velocity over lifetime så kan vi med värden här berätta hur mycket som hastigheten under partikelns livslängd ska ändras. Eh, vi kan begränsa hastigheten över livslängden. Vi kan göra massvis med saker här. Color over lifetime. Vilken färg vill vi ha på partikeln? Om vi kikar lite extra på det. Om vi trycker på den där så får vi upp Color eller Gradient Editon. Den här består faktiskt av två saker. Det undre fältet bestämmer vilken färg som vi ska ha på partikeln under sin livslängd. Den övre delen av skalan är vilken opacitet som den ska ha. Låt oss säga att vi vill ändra färgen. Vi vill ha gröna partiklar. Som mot slutet av sitt liv ska bli vita. De ska gå ifrån full opacitet, det vill säga en alfa på 255 till en alfa på kanske 0. som de ska fejdas ut över tiden. Om vi zoomar ut och tittar på det där så ser vi att partiklarna är starka när de börjar och allt eftersom tiden går så blir de svagare och svagare. Så color over lifetime kan man sätta Color by speed. Vi kan välja att olika partiklar ska skjutas iväg med olika hastighet. Och Beroende på sin hastighet så kan vi då ge dem olika färger. Storlek över livslängd. Om vi vill att en partikel ska börja stort och sen bli mindre eller hur den nu ska vara. Så kan vi då ändra det. Detta gör vi genom att ändra på en kurva. Och Om vi drar nerifrån här drar upp så får vi in en kurveditor. På den här kurveriton så kan vi högerklicka på linjen för att lägga till nycklar. Dessa nycklar kan vi dra i och ändra precis hur vi vill att utseendet ska vara. Låt oss säga att vi vill ha minimal storlek när partikeln börjar. Sedan ska partikeln bli jättestor för att avslutningsvis försvinna bort. Så kan vi sätta det på det här sättet. Vi kan dra i spakan och se precis hur resultatet blir när vi ändrar de här värdena. Om vi inte vill använda kurverdeton igen så drar vi helt enkelt ner den. Vi kan alltid få fram den genom att dra upp den. Size of a lifetime var det. Size by speed, ungefär samma sak som color by speed. Eh, rotation of a lifetime, rotation by speed och så vidare. Vi kan sätta massvis med saker på de här. Längst ner har vi ett annat fält som måste vara med som är renderer. Vi klickar ut den där. Vilket material vill vi använda på partiklar som sprutar ut det här? Som standard så har vi ett så kallat default particle system. Om vi tittar på den här Default Particle System så ser vi att det där är helt sonika en liten bild som är vit i mitten och sen så minskar opaciteten utåt. Och på det sättet ser standardbilden ut som jag använder. Där kan man naturligtvis ändra och hur man vill. Eh, här har vi massvis med saker. Vi kan ändra inte bara renderen. Vi kan ändra vilken shader som vi vill ha på partikelsystemet också. Det går att få en partikel att bli precis hur man vill. Så här har vi ett partikelsystem som sagt. Vi kan klicka på Open editor. Om vi föredrar att editera variablerna på det här sättet så kan vi dra upp en editor som är speciellt gjord för partiklar. Vi kan titta på hur partikelsystemet ser ut och <hör> när vi lägger ihop flera stycken partikelsystem så får vi totalt sett en partikeleffekt. Jag kan skapa nya partikelsystem genom att trycka på plusknappen. Nu har vi till exempel tre stycken partikelsystem. Om jag vill att ett partikelsystem ska spruta ut vita partiklar. Ett ska spruta ut gröna partiklar. Gröna partiklar. Och en ska spruta ut röda partiklar exempelvis. Så har jag nu skapat mig en partikeleffekt bestående av tre stycken partikelsystem. Nu vet jag att den här start color inte gör så hemskt stor skillnad eftersom vi har Call <coughs> Over Lifetime satt till att den ska vara vit. Men på det sättet så kan vi då göra ett partikelsystem som består av flera stycken partik Vi kan göra en partikeleffekt som består av flera stycken partikelsystem. Vi ser att partikelsystemet som vi hade från början blev förälder till de andra två partikelsystemen som vi gjorde. Vi kan nu stänga av och starta på något av dessa partikelsystem precis som vilken komponent som helst i Unity. Varje partikelsystem, jag tar, då, tar bort de här två andra vi har. Varje partikelsystem har som sagt en shader. Vi kan ändra shaden. Vi kan ge ett annat material till vår partikel. Om vi gör ett hastigt och lustigt material. så Kan vi välja vilken shader vi vill använda. Troligen så vill vi använda Particles, Standard Surface eller ganska vanligt också, vad har vi det? Eh, mobile och Particles och Additive. Här kan vi då välja en bild som vi vill använda som partikeleffekt, i det här fallet i just den här shaden. Sedan tar vi helt sonika vårt nya material och drar till den shader som vi vill använda. Om vi till exempel har ett material som vi vill använda det där materialet istället så får vi det materialet. Så det som sprutar ut är helt sonika material av olika slag. Och Hur det här materialet kan se ut det kan vi bestämma i vanlig ordning helt själva. Så på det där sättet funkar partikelsystemet i Unity. Det kan vi vara lämpligt att laborera lite grann på partikelsystemet nu känner jag.